we'll open it up. In hur många säger du? Vrit lite. Så. Ja, den är snyggt. Bra. Det är riktigt bra. Snyggt tajt. Snyggt mage. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Jag vet.
Okej, men här ska vi ha en liten särbedömning. Nummer 10, tack. Nummer 11. Nummer 15. Nummer 18. Och nummer 23. Kom igen, säg! Grim! Tryck in magen nu! Såja, grim! Grim, brorsan! Okej, kör vi. Kvartsläng åt höger. Lägg handen på höften. Så, in med magen. Mer, in med magen. Såja, håll kvar den. Grym. Ställning åt höger. Och sen ryggen. En hand på höfter, ja. Kom igen, bakåt. Lite bakåt. Så, ja. Så, lite bakåt, min. Kanske är det höger. In med magen. Så, ja. Där, tryck till. Och så avslutar du kanske åt höger. Lita fronten för domarna på ligga. Ena handen på höften, 18. Andra handen. Andra handen. Byt hand. Byt hand. Tackar mina herrar. Gå nytt på och era plats i linjen. Bra! Det ser jättebra ut, Oskar!
Okej, då har vi civilråd igen. En extra sävbedömning på 11. Och 15. Jag vill ha ett plus på den som här måste nu vill ha kvar. Min herre, nu kör vi kvartsen mot höger. Minus 3, tror jag. Snyggt, Johan. Bra, snyggt. Här har du. Kvartsen mot höger. Tack så mycket.